väg till din MC i Rotebro. De har provkörningsdagar på nya Kawasaki och Suzuki. Det är plusgrader i alla fall, 5 stycken. Ingen snö, inga minusgrader på kartan än så länge, men får se. Vulcan S. En av de som jag tänkte provköra redan. Yes. Ja, ja. Suzuki V-Strom. En grön kavva eller någonting. Jäkla bekväm den var, stadig. Men att växelpedalen sitter liksom lite längre in, så man får liksom vinkla in foten lite grann för att nå den. Jag missade den ett par gånger. Och bakom en lastbil naturligtvis. Alltså jättestadig maskin. Den lät inte så jäkla kul, lät inte mycket alls. Jag provkörde i Versys 1000 förut och den kändes... Skulle jag välja mellan V-ström och Versys, då väljer jag Versys 1000, helt klart. Jag satt jäkligt skönt på den här, men... Det är en 1000 kubikare, så jag vet inte hur många hästar den ska vara på, men den... dragfint, jag sitter bra, men det är ändå någonting med den som jag inte gillar, jag kan inte riktigt förklara. Jag har inte kört så jättemånga olika motorcyklar, det är ett antal olika Honda, Honda NC 750, CB 650 någonting, vad heter den, som jag nu körde på. Sen min då, Honda Cross Runner, VFR 800 kubik. Sen var det Versys 1000 då sist.
Den känns som sagt jäkligt stadig, lättstyrd och lättkörd så, bara man lär sig liksom hur den beter sig. Och sen tycker jag inte om mina ben hamnar precis där fotpinnarna är. Att liksom håller dem utanför fotpinnarna, tycker jag man får knappt stå på tå istället för banesak kanske. Sådär. Jo då, den kändes bra, men jag irriterar mig på fotpinnarna, för när man sätter ner fötterna då hamnar de liksom precis där jag vill ha foten, så det blir liksom lite sådär. Men det är ju en vanesak lite grann, precis. Men annars, den är jäkla stadigt, liksom planterad på något vis. Ja, verkligen. Så att, nej, den var trevlig. Ja, att du då testar runt lite. Ja, visst. Ska vi prova koppar. Vad sa du? Ja, jo, men den, det är den jag har kört. Den, ja, precis. De känns ungefär likadana. En är där, det är en rad 4. Ja, sa du? Den sitter rad 4 den. Ja. Och vi har twin. Okej. Okay. Så det är lite olika motorkräftare. Ja. Sen är det lite vad man själv tyckte. Vad man för. Kraft fanns det. Nej, jag tyckte den gick bra annars. Mm. Ja, nej, nu provar vi lite shoppestuk får vi se. Ja, Vulkan. Hej. Hej. Vulkan S. Jag hade skrivit in mig på den. Ja, bra. Då har vi den här. Första gången jag har kört någonting där man sitter liksom shoppestuk framåt med fötterna. Säga en sak direkt till Reynolds, min son. Han provsatt den här och kunde liksom balansera upp den så att den stod stadigt, så han skulle ju alltså teoretiskt sett kunna köra den. Men rent spontant så är det här inte min stuk alls på hoj. Totalt fel sittställning allting. Men vi kör väl samma vända vi gjorde med den andra. Alltså det här med att man sitter framåt med fötterna, det kanske är en vanlig sak. Jag vet inte, jag har aldrig kört den här typen av hoj överhuvudtaget. Man kanske lär sig, jag vet inte. Rent spontant så trivs jag bättre med att sitta som man brukar göra. Men det är alltså en jävla läcker hoj ändå. Alltså det är lite muller. Finns det lite pulver i den, men lastbilen förstör allting. Varför ska jag hela tiden få lastbilar framför mig?
också hur pass mycket vind som faktiskt min vindruta tar bort. För nu får jag hålla emot med huvudet. Och nu kör vi inte ens 110. Jag får liksom hålla emot. Då lär man ha en annan hjälm eller så kör man lite långsammare. Långsammare, det känns inte riktigt som det finns på kartan. Jag letar efter fotpinnarna i bakkanten. Nej, jag är inte en shoppermänniska tror jag. Det där var ju helt klart en annorlunda erfarenhet. Jag vet inte riktigt om det är min stil. Det som är bra är ju att prova så man vet om det är en stil. Ja. Nej, många tycker att det är kanon för det är liksom lite som en custom-hoj fast ändå inte en klassisk custom-hoj. Ja, precis. Nej, alltså jag är ju van att köra typ lite äventyrs, den här varianten. Ja. Liksom, det är annorlunda. Ja, det är bara att hoppa på. Men vi tar Versus 1000 när man ändå håller på då. Köra den igen så har jag något att jämföra med, för det är den jag funderar på förut. Vad körde du innan då? V-ström och Vulkan. Så där Versus 1000 har vi kört förut. Vi kör 55 sexans växel. Och det finns ändå acceleration att dra liksom. Nej, alltså den här den är lugn, den är balanserad, den känns... Alltså V-ström, den gick stadigt planterad. Men det gör ju andra sidan den här med. Det är bara jag som är van att inte släppa styret. Men liksom den är ju inte ostadig på något vis. Den är mycket lugnare än V-ström. Så liksom det är samma hoj men ändå inte. Och det är liksom liknande hoj den jag har, crossrunnen. Det ska ju också vara dual purpose eller vad de kallar det. Nej, helt klart. Versus 1000. Kanske inte nu, kanske inte snart överhuvudtaget, men... I like this one. I really do. Sitter lite högre än min, jag får liksom lite grann stå på tå för att balansera. Det är samma sak här, fotpinnarna hamnar så man får egentligen ha fötterna utanför lite grann. Och där har vi en lastbil. Kört ner i alla maskinerna. Ja, den här har ju provkört förut här och den
Jag har inte ändrat uppfattningen, den är ändå bäst av de jag kört nu. Ja. Den är... Man sitter så jävla skönt. Ja. Saden är ju gällsaden från Panda då. Ja, den är riktigt härlig faktiskt. Superbekväm faktiskt. Och lugn och fin, inga konstigheter om man inte vill att den ska göra något. Vill man att den ska göra något, då gör den det. Men ja. Vill man inte det så går det liksom att mysåka lite. Ja, visst. Jag har kört nu V-ström, Vulcan S och Versus 1000 kubikan. Versus S, eller Versus 1000 skulle jag vilja ha, helt klart grön pack, alltså Grand Tourer-varianten. Himla bekväm, skön sadel, lugn och fin motor, men det finns ett jäkla drag om man vill busa lite. Men alltså den här är inte, den är inte på något sätt obekväm, inte, man sitter bra, den sitter som jag vill. Lite sportig maskin och så vidare, så att den, jag trivs med den här, men Versus känns bra. Någon gång blir den sån, kanske inte just nu, kanske inte i år, kanske inte nästa år heller, men någon gång kanske. Den här gör det jag vill att den ska göra, inga problem. Det jag gillar med den här hojen som jag har, Crossrunnen, det är VTEC-motorn. Det är liksom att den kör för att spara lite bränsle och vara lite mer ekonomisk, så har den bara två ventiler per cylinder upp till vad det nu är, 6500 varv någonting. Sen öppnar den två ventiler till, det är då du får det här andra rölet, ungefär som en turbokick. Hysteriskt kul. Det är ett annat ljud och den drar betydligt mer. Nej, jag tycker jag gjorde bra research när jag köpte hoj. Crossrunner VFR 800X. Jäkligt bra hoj. Versus 1000. Kanske lite bättre på mycket, men absolut inget fel på den här.